13-åriga Oliver som varit försvunnen och eftersöks av polisen sedan 2 veckor tillbaka har fortfarande inte återfunnits. Pojken tros enligt uppgift ha varit ute och lekt i bostadsområdet Dotterviken efter skoltid och har av vittnen setts lämna skolområdet vid 2-tiden på eftermiddagen den 20 november. Därefter finns inga spår av honom. Han ska vid försvinnandet ha varit klädd i en röd luvtröja av märket Paul Frank, jeans, svart keps, röda gymnastikskor samt mörkblå täckjacka. Han är mörkhårig och har en smal kroppsbyggnad. Det aktiva sökandet efter 13-årig Oliver försvåras av de dåliga väderförhållanden tillkännagav en talesperson från räddningstjänsten idag enligt TT. Upplysningar och tips från allmänheten i ärendet lämnas till polisen på telefonnummer 114 14. Det som gör det här, Jessica. Jessica? Jag vet var Oliver finns.